Hej allihopa, mitt namn är Josef Tekke. Jag är 38 år, håller på som PT och online coach. Nej, det måste jag ta. Jag har på med det här i 11 år. Hej allihopa, mitt namn är Josef Tekke. Jag är 38 år, håller på med online coaching och personlig träning i 11 år. Jag kommer visa er 4 olika övningar som ni kommer kunna göra hemma och utomhus. Häng med!